2-0 målet. Titta här nu. Bjärsmyr slår det där inlägget. Och så enkelt så kliver bara Mikael Boman fram mot Sigurd Björnsson. Och troligtvis så är det på grund av att Sigurd Björnsson, han är skadad, han har ont. Han utgick alltså i den senaste omgången mot Djurgården, men sades vara i spelduligt skick.